Hej hej allihopa och välkomna till summering utav FC Linköping City här. Det har gått några säsonger. När Journeyman gjorde intåg så bara, det var bara att köra på. Nu är det flera kommentarer som har blivit, som jag frågat om ni vill se. Lite en summering av vad som har hänt från avsnitt 5, det här blir avsnitt 6. Där vi skulle börja säsong 2. Jag är faktiskt inne på säsong 6 just nu med Linköping City. Och säsong nummer 2 var ju då säsong 1 va i... Säsong 2 är alltså första året vi spelar i Division 1 norra. Nej, just det. Vi klarar ju inte... Vi gick inte upp direkt, så var det ju såklart. Så säsong 18 är alltså år nummer 2 med Linköping City helt enkelt. Som ni ser här så gick det väldigt bra ju. Vi förlorade egentligen bara 4 matcher på hela året. Sabba var kvar i klubben. Yashari gjorde mycket mål. Oesso. Just det. Det var i året jag gick. Jag hade designat mycket gratisspelare. Unga talanger som jag bara gick och väntade på. Och faktiskt så gick det ju väldigt, väldigt bra. Säsong 2018 där. Om vi går tillbaka. Vart är det man ser va? Här. 2018. Så vann vi ligan. Men vi vann den bara med en poäng. Jag minns inte det här just nu, men tydligen så var det ett spännande avslut på säsongen. Mer eller mindre. Nej, inte så. Vi var klara faktiskt. Ja, nu minns jag hur det var. Vi hade ganska bra marginal både på Västerås och Assyriska inför de typ 3 sista omgångarna. Och vi var typ uppflyttade redan. Men sen så blev det lite onödigt jämnt. I slutet, så var det ja. Men vi tog den där första platsen. Om vi tittar på övergångar 2018. Vad som handlades in och ut då. Så hade vi... Oops. ja just det, är det någon som här sticker ut? Ja, Ibrahim Sov kan vi titta på. Han är just nu free transfer. Men han, säsongen efter, 2019 tror jag han gjorde det riktigt bra. Är det någon annan? Jacovelli, fortfarande klubben just nu i U21. En amerikansk talang som jag fick in. Som var väldigt viktig för oss, speciellt på högerkanten. I vår 4-4-2. Och säsongens miss var när vi värvade in Ruben Åhman, målvakten. Som jag tänkte skulle bli första keeper. Men det visade sig efter 2-3 matcher in att på kommande säsong 2019 att Hartman, amerikanen, faktiskt var bättre. Annars är det ingen, jag kommer inte ens ihåg Alex Pereira. Minns tyvärr inte dig. Jalucen minns jag ju såklart. Ytterspelaren som gjorde det bra för oss. Just det, vi var tvungna att sälja Pontus Rudin. Han är i Hammarby just nu. Tänkte säga, är det värt att värva tillbaka honom? Nej. Och sen släppte vi lite spelare. Just det, Alex Pereira. Just det, han kom och han gick samma säsong. Just det, så var det. Hur som helst. 2019. Vi gick upp till Superettan. 2019. Och gjorde det bra. Väldigt bra där faktiskt. Om vi tittar på... Eller, nej, just det. Ursäkta mig. Det här var ju också en mellansäsong, va? Var det inte så? Superettan 2019. Vi måste ta och titta på hur det såg ut här. Mitt minne sviker mig. Jag har inte kollat någon grej i förväg innan jag började spela in. Vilket kanske var lite dumt. 2019. Nej, just det. Vi precis... Det var här egentligen... Det var den här säsongen, 2019 här, som den här saven stannade av lite. För att
Oj, oj, vad jobbigt det var första året i Superettan. Jag förlorade ju så mycket. Så var det, ja. Som ni ser här, Superettan. Första... Det var ju här. Ursäkta mig, nu är det jätteknasigt här, va? Det här var ju det jag skulle göra förra säsongen. Så var Värnamo första matchen som vi såg fram emot. Ah, nu är jag med här. Ni har redan sett det här jag pratat om innan. Glöm det. Vi börjar om. Hej och välkomna till dagens avsnitt. Nej, jag tror det är samma. Ja, just det. Precis, det är därför lite Linköping-saven stannade upp. Jag hade så extremt svårt. Jag bara plöjde här. Jag kommer ihåg, spelade typ en match. Två matcher sparade. En match sparade. Två matcher sparade. En match här. Jag verkligen bara harvade mig igenom för att klara Superettan-kontraktet 2019. Så var det ju såklart. Och 2019, det var då jag hade höga förhoppningar. Men som sagt, vi gjorde det inte så speciellt bra det året. Valongashi. Ja, många har redan lagt. Typ alla har lagt skorna på hyllan här. I alla fall, vi värvade en av de viktigaste spelarna. Som just nu också är i U21. Kommer till det sen. Men August Strömberg, mycket bra målvakt. Om ni kan värva honom, om ni vill göra en save i Sverige, så kan jag varmt rekommendera August Strömberg. Vital för att jag har gått så bra som jag gjort. Största värvningen den säsongen var helt klart Jonathan Asolaj. Fortfarande kvar i A-laget, den här fina mittbacken. Kan spela till vänster och höger. Det är också därför han är så otroligt bra för oss. Och har stannat kvar så länge. Niklasson, lite rutin. En mittback från Jönköping Södra. Plockade även in Albornoz. Som gjorde bra för oss den säsongen. Några spelare som lämnade. Ingen som sticker ut. Den säsongen. 2019. Och... ja, som sagt, vi skrapade oss precis kvar det året. Sen kom värvningarna. Om vi tittar på 2020. Här kommer de. Allihopa på raken, höll jag på att säga. Jonathan Lundbäck. En anfallare som gjorde mycket fint för oss. Om vi tittar på hans historik 2020. 9 mål, 4 assist. Bra gjort. Lars Fure var ju helt... Lars Fure, norsken. 7,33, 9 assist. Vi har mer att visa upp. Maric som är fortfarande kvar i klubben, A-laget. Inplockad ifrån Brage, nej, Malmö, va? Nej, Brage, just det, han spelade i Swansea och sen Brage en säsong och sen så kom han till oss. Vad har vi mer? Tarik Hamza. Just det. Här är det de kommer nu. Det här är jag pratar om. Jag bara raidade hela MLS på akademispelare. Om vi tittar på killen som vi tyvärr inte skrev in en utköpsklausul på. Mark Ayala. Gjorde 8 mål på 20 matcher för oss. Men ja, kvalitet. En riktig allsvenskan klassspelare verkligen från Ayala. Likadant från Garza. Som vi tyvärr, Ayala och Garza, ja, de kom in med bud 7000 och 10000 och min styrelse bara, det här är på tok för bra för att säga nej till. 10000 kronor. Vi typ gick minus, så att alla pengar var välkomna. Och de ville ju såklart lämna när det kom stora klubbar och knackade på dörren. De är kvar i U21 och U19-lagen där. Frågan är om vi ska ta en scout på dem nu. Ayala. Garza. Mycket vital spelare. Också kvar i A-laget. James Jimenez. Oj, whoopsie daisy. Säsong 20
Så gjorde han 11 matcher, gjorde det bra. Har inte spelat någonting i år än så länge, men det är för att säsongen inte har börjat ännu. Har vi mer? Mycket spelare, så jag värvar allt som rörde på sig. Allt som vi bara kunde hitta. Joakim Karlsson, mycket fin för oss. Fortfarande kvar i klubben, också A-laget. Också från Jönköping Södra. Kanske blanda ihop honom med den förra Södra killen. Daniel Cassidy, en talang i målet som står i U21 just nu. Och Martinez, som jag tror att det var han som kom igång i slutet av 2020 med typ 3 mål i näst sista matchen, och sen blev han skadad i ett halvår. Jag tror det är ganska att det var så, ja. Ganska säker på att det var så. Melke Nilsson lånade in ifrån Malmö, och han har jag haft nu på lån ifrån Malmö i 3 säsonger. Var otroligt viktig för oss i Allsvenskan. Spoilers, vi gick upp den här säsongen. Superettan för oss var kortvarig. Vi tappade några spelare. Tyvärr tappade vi Moussa Traoré. Han var en vital del av laget just då. Han gick gratis. Det var inför säsongen, så det var inte så mycket att göra. Och där. Och sen var det då i slutet av säsongen Garza och Ayala som tyvärr tappades bort utav oss. Så andra året i Superettan slutade 2020 med att vi vann. Vi gick upp till Allsvenskan andra året i Superettan. 15 vinster, 6 avgjorda, 9 förluster. Ja. Och med det här receptet att bara raida amerikanare, så gjorde vi ett fantastiskt år i Allsvenskan första året. Som ni ser började det knackigt här också, men sluttampen, så det är mycket grönt. Och det finns en speciell spelare som vi kan tacka för den sviten. Alltså ska vi se, är det här säsong 5 då, va? Säsong 1, 2, 3, 4. Är det 4? 5. Är det säsong 5 jag ska börja på? Det är väldigt oklart just nu. Som ni ser, jag raidade akademierna i USA. Gratis spelare. Otroligt bra. Om vi tittar på några. Här har vi killen som gjorde det. Den här killen. Vilken lirare. Adin Kastner. Tillhör just nu West Brom. Och ni ser hans attribut. Helt sjuk spelare. Och ja. Han gjorde 19 mål. Och på 29 matcher. Vårt första år i Allsvenskan. 8 assist. Han vann alltså skytteligan. I Allsvenskan. Det här året. Vårt första år. Uh, 2021 är vi då. Just det. Hur går det för mig? Så. Vi låg länge och skvalpade runt 10-13 plats. Men sen, som ni såg i formen av slutet, så bara sköt vi upp. Och jag trodde för en sekund att vi hade chans på fjärdeplatsen. Det var inte långt borta. Ni ser, vi slutade på 47 poäng. IFK Norrköping på 52. Europaspelet var inte långt borta. Eller om det var tredje plats, jag kommer inte ihåg. Men som sagt, allting hade att göra med Adim Kastner. Vi gjorde tredje mest mål i hela ligan. Falkenberg. Okej, fjärde mest. Östersund. Och Malmö, va? Gjorde mer mål än mig. Något sånt. Och ja, det var helt, helt sjukt att, att vi kunde få in Kastner. Och han är ju som sagt i West Brom. Och jag tror han gick just det, året efter där.
Han har då, om vi tittar på Kastner, så har han kontrakt. Jag har en klausul på honom. Där man ser den igen. Övergångar, klausuler. Har vi inte det på Kastner? Nej. Nej, okej. Okay. Mm. Det trodde jag att vi hade. Vem är det vi har klausuler på då? Garza Ayala. Aha, okej. Okay. Det var bara att vi fick bra betalt helt enkelt. Ja, ni ser. Det blir rätt rörigt när jag ska bunta ihop alla summeringar på en och samma gång. Alimi, en annan back som helt fantastisk för oss, blev såld till PSG, en nigerian. Han var 18 år och tog plats i A-laget direkt. Och ni ser igen statsen. Otroligt bra. Han är utlånad till Antwerpen just nu. Skulle man dra en liten rapport på honom också, bara för att se om han vill gå till mig. Karlsson Lagemyr plockar upp gratis. Egentligen alla gratis. Ni ser också att vi från och med det här året också börjar tjäna pengar. 1 miljon sålde jag spelare för, och det var, plockade upp Alexander Jakobsen, var det inte det här året? Nej, det var året innan jag plockade upp honom. Och eftersom han inte, han räknas som egyptisk, så räknas han inte som en svensk spelare. Så därför fick jag 1 miljon för honom, och det var 1 miljon in i kassan. Så det tackade vi för. Många bra spelare här att nämna. Okafor, mycket bra spelare. Fortfarande kvar i laget. Vänsterkanten. Nigerian till. Escobedo, mycket bra spelare. Fortfarande kvar i laget. Och en av våra stjärnspelare, Andrew Escobedo, kom in också som 18-åring såklart förra året. Holgersson som spelande hjälptränare. Mycket bra för oss. Jason Thompson, fortfarande kvar i klubben. Mycket bra spelare. Eric Young, också bra, en defensiv mittfältare som har en bra potential men får inte spela tillräckligt mycket kanske. Pacheco, en offensiv mittfältare som vi håller på, som vi har skolat om till en Mesala, håller på med det fortfarande. Vi har John Ross, en anfallare som håller till nere i U21, och han hade rätt sjuk säsong förra året. Kan man inte se det när det är, inte är ligaspel. Han gjorde typ så här typ 42 mål på 39 matcher eller något sånt där. Så han är så här som, han borde gå upp i A-laget, men han är egentligen inte tillräckligt bra. Bob Ross eller John Ross. Man får vända på det hur man vill. Men kan man inte se poäng när det inte är ligaspel liksom? Det är ju sjukt tråkigt. Jo, man kan göra så här va. Ja, här ser ni. Inte i tävling. 55 mål gjorde han på 48 matcher och 5 inhopp. Det är en annan klass där nere. Han kan briljera. Men frågan är, klarar han att spela av laget? Tveksamt. Han är sjukt snabb i alla fall. 17 ax, 14 fart. Prieto, mycket bra, som kom igång i slutet av säsongen och från vänsterkanten gjorde 5 mål och 6 assist, och där snackar vi verkligen Usain Bolt klass 17 ax, 17 fart, och han hade bra teknik. Han gjorde det jättebra på den inventerade ytterrollen på vänster, men han också kom inte bra bud på honom. Årets snedköp, jag typ köper en, det har blivit en grej för mig nu. Ali Keita, jag värvade in honom, han var gratis ifrån Östersund. Helt fel värvning. Det är min grej, är att värva minst en dålig målvakt varje säsong. Och den här säsongen var Ali Keita. Han, jag tror inte han spelade en spelmatch. Han var så dålig på försäsongen att August Strömberg fick fortsätta stå. Edilberto. Oh, Edilberto.
Egberto. Jag lånade in en målvakt. Eller jag behövde en målvakt, för jag ville inte ha Strömberg och Keita var dålig. Och jag lånade in Edilberto. Woof! Jag försökte förlänga hans lån, men de sa nej, jag tror vi ska satsa på honom som första keeper nästa säsong. Och deras andra keeper de hade i Par, i den här brasilianska division 2 eller 3 eller vad det är, var helt sämst. Så jag fattar inte hur de tänkte när de lånade ut Edilberto till mig för det första. Men värt att scouta honom, se vad han tycker. Men vilken målvakt det här var. Det här var också anledningen till att vi kom igång i slutet av andra halvan av vårt år i Allsvenskan. Alltså Edilberto. Vilken kille. Helt sjuk. Han var 18 då, ja, precis. Han blev precis 18 typ. Helt galet. Han vill jag tillbaka. Salazar kommer jag inte ihåg. Han är, ja just det. Det är mittfältaren jag plockade in ganska sent där, ja. Och Acosta, högerbacken. Mycket, mycket bra högerback. Otroligt bra. Ja, som ni såg då, Alexander Jakobsen såldes för 1 miljon. Alla andra lämnade. En del talanger. Ali Keita lämnade för 34 000 till Atalanta. Och året efter då, förra säsongen helt enkelt, som jag spelade. Nej, det här är pågående säsong, va? 2022, det är där vi är nu. Just det. Nu har vi ju summerat. Vi har kommit i kapp. Wow. Jag har bara babblat på. Hoppas ni har hängt med i mina tankar. Vi ska snart kolla lite ekonomi och sånt där. Det blir ett väldigt långt avsnitt. Men ja, inför den här säsongen så... Ja, Kastner gick 8,75. Jag för mig att jag hade en klausul på honom, men ja, ja. Och Prieto kom ett bud på 10 miljoner och jag kunde liksom inte tacka nej till 10 miljoner. De här två klassspelarna gjorde att ekonomin blev säkrad helt enkelt. Inga andra direkta tapp som Pacheco på lån. Ja just det, jag lånade ut honom, ja. Några spelare som vi har värvat i år. Anerif Paris är lite backup till våra mittbackar ska jag säga. 18-årig kanadensare, kan bli hur bra som helst. Har vi mer? Billy Nordström som en backup. Försökte värva mycket mer svenskt den här säsongen. Almebäck, 33 år, bra stabil mittback. Amina Fane, gratis också från Göteborg. Mycket fin. Kostica från Djurgården. Mycket bra. Stora förhoppningar. Värva min första landslagsspelare, Hugo Lundqvist, svensk U18-spelare som liksom ersätter Prieto lite. Kan vi jämföra honom med Prieto? De är inte långt ifrån varandra. 18 och 19 år. Han har sämre speluppfattning och lite sämre i anfallsspel, Lundqvist. Men Lundqvist är en svensk blivande landslagsspelare. Prieto, 10 miljoner in. Säger allting. Sen hittade jag en målvakt. Gracia. Min största värvning någonsin. Jag betalade 400 000 kronor för honom. Thierry Gracia. Och jag bara, här har vi honom. Jag har identifierat min nästa målvakt. Sen kommer rapporten. Nej, okej. Okay. Jag tänkte att det stod att han inte gillade stora matcher. Och sen då hittade jag Mitov Nilsson från Norrköping. Blev gratis. Därför så har vi August Strömberg i våran fina målvakt i U21 just nu. Hittade en brasse också, Patrick. Lite utfyllnad. Och jag värvade precis... Nej, just det. Innan här nu värvade jag Julian Larsson. Jag trodde inte den var klar ännu. För 2,4 miljoner. Jag hade pengar att bränna. Och jag tänkte, här har vi landslagsspelare nummer 2. Julian Larsson. Hoppas mycket på honom.
från AIK, har varit utlånad till Varberg Boys och GIF Sundsvall. Och jag behövde lite mer firepower up front, som man säger in the States. Så, ekonomin är ju som sagt då räddad. Vi har 11 miljoner plus i banken just nu, tack vare mina fina försäljningar. Lönebudgeten, jag har pengar att bränna om jag vill. Och som sagt, jag brände en hel del på Julian Larsson. Och jag har en hel del spelare som är på väg in. Också fortsatt raida alla akademier. Bland de bättre så väntar vi på Eddie Maheo, som är lite grym sådär. Kan spela både inne mitt och anfallare. Intressant nog. Sjukt snabb. Bra avslut. Ja. Han väntar vi framförallt på. Wilson. Ja. Håller bra klass de där grabbarna. Jean Bell är väl också en målvakt som kanske kan bli någonting. Originalitet. Through the roof. Vad vill man mer se? Nere i klubben så har det inte hänt så mycket. När det gäller min tränargärning så håller jag på och studerar för B-licens. Med alla cash vi har fått in så försöker jag uppa min licens. Dörren är alltid öppen för mina spelare. Låter assisterande sköta snacket. Taktiskt geni. Bra på att motivera. Och ja, det är väl ungefär där vi är. Om vi kan kolla, bästa elvan, så är det en 4-2-2-2. Jag vet inte hur Martinez har kommit in där. Han har smugit sig in där lite på sidan. Och Kastner såklart, vilken lirare. Lars Fure som spelat inne mitt får tydligen spela ute till höger i den här formationen. Och Sitaku gjorde en väldigt bra säsong för oss förra året. Maric och Nilsson. Och Okafor, Escobedo, Azulay, Olsson Lundgren. Hade vi en högerbacka. Och Edilberto. OSU. Har lagt skorna på hyllan. Jag vet inte om det är något mer. Jag hade säkert missat massa andra roliga grejer. Vi har inte fått någonting uppgraderat när det gäller faciliteter eller något sånt. Om vi kollar styrelsen. Jag har försökt att få en större samarbetsklubb i typ 40 år. Men de bara, nej. Det här är bara några. Ni ser 19, 20, 21, 21. Jag har frågat om större samarbetsklubb. De bara, absolut, ska vi fixa det? Ekonomin ska bli bättre. Sen bara, vi har inte hittat någon större samarbetsklubb. Jag bara, men låt mig hitta den då. Nu har vi i alla fall fått uppgradering på ungdomsfaciliteter. Så det kommer de att fixa. Och jag sitter ju såklart väldigt säkert. Ja. Så är det. Truppen just nu. Vi har två sjukt bra målvakter. Thierry Gratcha och Mito Nilsson. Jag vet inte vem av dem jag kommer lira med. Nilsson tror jag har varit bättre på försäsongen. Så troligtvis är det Nilsson som kommer förstå. Och nu har jag plötsligt fem anfallare. Och Mahou som ni såg på ingång. Så ja. Truppen är bred och tjock. Och jag är rätt nöjd med truppen faktiskt. Som den är. Om ni inte hittar något guldkorn någonstans. Så där har vi summering av säsong 2, 3, 4. Och jag är inne på säsong 5. Något sånt va? Jag tror det. All right. Skriv om ni vill se något annat som jag har glömt i det här avsnittet. Det blev mycket rambly, men hoppas ni hängde med av resan, vad som har hänt. Vi gick upp andra året i Superettan och vi klarade oss kvar med råge första året i Allsvenskan, nära på Europaplats. Om vi tittar lite snabbt bara på vart de tippar oss inför säsongen, så är det ingen vacker syn här heller. 13:e plats. Den var, jag tror, 15 eller 14 förut. Men nu är vi tippade på 13:e plats. Och vi ska visa dem. Vi ska allt visa dem. Ja, men tack för att du har kollat.
Vi ses igen framöver. Kommer en journeyman om runt hörnet i alla fall, det vet jag. Ha det gott, bye bye.